Dagens såg Det var en gång tre små grisar som bodde i en trång liten stuga tillsammans med sin mamma. Eftersom familjen var fattig bestämde de tre små grisarna att skulle gå ut i världen och söka lyckan. Den första grisen packade sina saker, sa adjö till sin mamma och gav sig iväg. Han hade inte gått länge för han hade kommit till en vacker stensatt väg. Vilken fin väg! Tänkte den första lilla grisen. Jag tror jag ska gå den här vägen och se vad jag hittar. Efter en stund mötte den första lilla grisen en man som bar ett stort fång halm. morgon, Sa den första lilla grisen. Kan inte jag få köpa halmen av dig så att jag kan bygga mig ett hus? Visst kan du det! Sa mannen. Och så gav den första lilla grisen alla sina pengar till mannen och fick halmen i utbyte. Den lilla grisen började genast arbeta. Först band han ihop halmen till en stor rulle. Sedan lindade han upp rullen och fick väggar till huset. Snart hade den första lilla grisen byggt sig ett trevligt litet hus av halm och han var mycket belåten. Men just som den första lilla grisen hade satt sig ner för att äta sin första måltid i sitt nya hus. Då kom den stora stygga vargen förbi. Vargen hade varit på jakt hela dagen men inte hittat något att äta. Så han var väldigt hungrig. När han såg den första lilla grisens hus tänkte han Nu får jag äntligen middag. Vargen knackade på dörren och ropade Släpp in mig, släpp in mig! Den första lilla grisen kikade ut genom fönstret. När han såg den stora stygga vargen sa han Nej hur vad hemskt, det gör jag ej! Då blev vargen rasande och vrålade. Då ska jag pusta och frusta och blåsa ner det hus. Men den första lilla grisen släppte inte in honom. Då pustade och frustade vargen ända tills halmhuset ramlade omkull. Och hade inte den första lilla grisen sprungit så fort han kunde. Skulle vargen säkert ha ätit upp honom. Strax därpå bestämde sig den andra lilla grisen för att ge sig ut och söka lyckan. Han sa adjö till sin mamma och gav sig iväg. Snart kom han till en nygrusad väg. Vilken trevlig väg! Tänkte den andra lilla grisen. Jag tror jag ska gå den här vägen och se vad jag hittar. Och så gick han in på grusvägen. Efter en stund mötte han en man som var på en stort fång trästaka. God morgon! Sa den andra lilla grisen. Kan inte jag få köpa av dig stakarna av dig? Så att jag kan bygga mig ett hus. Visst kan du det, sa mannen. Och så gav den andra lilla grisen alla sina pengar till mannen och fick stakarna i utbyte. Genast började han arbeta. Den andra lilla grisen sågade och spikade och snart hade han byggt ett trevligt litet hus av trä. Men just som den andra lilla grisen hade hängt upp ytterdörren kom den stora stygga vargen förbi. Och en knackade på dörren och ropade Släpp in mig, släpp in mig! Den andra lilla grisen kikade ut genom fönstret. När han såg den stora stygga vargen sa han Nej hur hemskt det gör jag ej. Då blev vargen utom sig av ilska och vrål. Då ska jag pusta och frusta och blåsa ner ditt hus. Den andra lilla grisen blev rädd. Aah. Men han öppnade inte. Så den stora stygga vargen började pusta och frusta. Han pustade och pustade och han frustade och frustade. Och strax hade han blåst omkull det lilla huset av trä. Hade inte den andra lilla grisen sprungit, sprungit så fort han kunde, skulle den stora vargen säkert ha ätit upp honom. Lite senare var det den tredje lilla grisen som bestämde sig för att ge sig av och söka lyckan. Han packade sina saker, sa adjö till sin mamma och gav sig iväg. Efter en stund kom han till en liten väg som var alldeles lerig. Jag kan väl inte en Tänkte den tredje lilla grisen. Jag tror jag, jag tror jag ska gå den här vägen och se vad jag hittar. Och så gick han in på den lilla leriga vägen. Snart mötte han en man som hade en skottkärra full med tegelsten. God morgon, sa den tredje grisen. Kan inte jag få köpa tegelstängerna av dig, så jag kan bygga mig ett hus? Visst kan, kan du det, sa mannen. Så gav den tredje lilla grisen alla sina pengar till mannen och fick teglet i utbyte. Den tredje lilla grisen blandade murbruk och började mura omsorgsfullt. Och strax hade han byggt sig ett trevligt och stadigt litet hus av tegel. Knappt hade en tredje grisen hunnit innanför dörren För den stora stygga vargen kom förbi. Han knackade på dörren och ropade Släpp in mig, släpp in mig! Den tredje grisen hade sett vargen komma och svarade Nej, vad jag... nej, det gör jag ej, tror jag. Då blev vargen nästan tokig av ilska och vrålade Då ska jag pusta och frusta och blåsa ner ditt hus Vargen pustade och frus och pustade och frustade och frustade. Och han pustade och frustade ännu mer. Men hur mycket han än försökte kunde han inte välta det lilla huset. Då klättrade vargen upp på taket och stack ner huvudet i skorstenen. Nu är jag inne med gapet! Sa vargen. Jag är inte rädd! Sa den tredje lilla grisen. Nu är jag inne med öronen! Sa vargen. Då hör Du mig bra, tror jag, sa den lilla grisen. Nu är jag inne med klona, sa vargen. Kom du bara, sa den lilla grisen. Nu är jag inne med svansen, sa vargen. Och så, så ruschade han ner genom skorstenen. Men då hördes ett förfärligt ylande. För den kloka lilla grisen hade satt en stor, en stor gryta med kokande vatten i spisen. Och, och hade inte den stora stygga vargen klättrat upp för skorsten så fort han kunde hade han säkert blivit kokt i den tredje lilla grisens stora gryta. Men nu sprang vargen till skogs och den tredje lilla grisen levde lycklig i alla sina dagar i sitt stadiga lilla hus av tegel. Snipp snapp snut, så var sagan slut och ja, hans bröder blev våldtagna i skogen. Mä